Välkommen till den fjärde dagen under operation Redline. Just nu vinner Syria meme-kriget. Men som ni ser så jobbar deras PR-avdelning med att lansera deras hjälteflygvapen med Ghost of Syria. Så att honom får ni se upp med. Om ni stöter på honom idag. Vanligt så går vi igenom situationen innan vi går över alla flighter. Fienden är som vanligt. De vet att vi kommer och de är i luften och väntar på oss. Rules of engagement är samma sak. Inte missa med bomberna, inte skjuta ner civila flygplan och inte skapa mer kaos än nödvändigt. Inte reta ryssarna. De är nog ett icke-problem idag för de har förlorat deras hangarfartygsgrupp har förlorat ett flygplan som de håller på och letar efter. Letar efter flygplanet gör också USS Toledo, så Toledo kommer inte hjälpa till ikväll utan de ser om de kan hitta flygplanet innan ryssarna gör det och kanske lägga beslag på lite saker. Vädret kommer att vara fint. Det är växlande molnighet med mestadels klar himmel. En molnbas på 8200 fot. Det blåser cirka 2 knop på 298 grader marknivå. Temperaturen är 28 grader. Och klockan är 8 på morgonen när vi börjar. Jag räknar med att vi flyger i ungefär en timme. Och om folk inte är riktigt klara efter en timme så får ni ropa hej och begära mer tid. Uppdraget då. Primärt så ska Hornet Flight anfalla mål 5 som är en forskningsanläggning i Damaskus. Och mål 7 som är en kemisk fabrik också i Damaskus med JDAMs. Och som hjälp så har de 2 F-16 flights. Det är Rattler och Venom som flyger Seed. Och Rattler ska ta sig an den SA-5 som täcker området. Medan Venom ska ge sig på de SA-2 som också täcker Damaskusområdet. Sen har vi Sting Flight som ska flyga kapp och se till att rensa luftrummet från fientligt jaktflyg. Vi har ingen human AWACS idag utan ni får använda datalänk och det innebär att vi andra kommer behöva kasta ett getöga på datalänken också så vi inte blir överrumplade och överraskade. Allas brytpunkt 1 är som tidigare Bullseye. Övriga brytpunkter är respektive mål i hyfsat närheten i alla fall så att säga. Det är inte exakt på någon enhet kanske men utan en brytpunkt 2 till exempel för Hornet Flight är ju Sers Damaskus till exempel. Men det finns ingen brytpunkt för varje byggnad och det finns inga brytpunkter som är liksom på radarenhetsnivå. Utan man får titta, vill man ha exakt målpunkt så får man använda sin targeting pod. Ni ser här vilka som ingår i flighterna. Det är Tet, Shooter och Biscuit som är våran cap flight i Sting. Pagan, Rabbit, Sponge och Skippy är våran strike force. Rattler, Brother, Circuit är Seed. Och Weaver, Skater, Haggis och Vision är Deed mot SA2.
Som vanligt så har vi lufttankningsflygplan i området. Vi har AWACS, inte Mother och Rabbit utan bara dum AWACS så att säga. Och vi har två stycken EA6 som flyger utanför Libanons kust och stör lite granna. Får se om det hjälper. I övrigt så kan det finnas en möjlig SA-5 i höjd med Homs någonstans. Vi har ingen exakt position på den, men vi har fått elektroniska signaler som antyder detta. Den kan ju möjligen ställa till med problem också. Vi har ingen flight som är avdelad att ta itu med den. Så att vi får bara helt enkelt deal with it. Vi har sett att syriska flygvapnet numera även opererar över Libanon för att skaffa sig själva en buffert. Så att innan vi kommer in i våra respektive målområden så kanske vi kommer behöva rensa lite där. Stennis startar upp med att köra mot vinden så att när ni startar från hangarfartyget så kommer ni ha vinden mot er. Sen kommer hon hålla kursen i 30 minuter ungefär. Sen måste hon bryta för att inte köra in för långt in över i libanesiskt vatten eller inom SA5-täckning. Så då kommer hon vända och ligga med vinden i 30 minuter och sen så kommer hon bryta och byta kurs igen. Så att håll koll på det. Så att håll koll på klockan. Ser ni att ni ska försöka landa och klockan är 8:29 liksom, eller 9:29, då är det risk för att det är kursändring på gång. Så det kommer vara kanske en liten inconvenience för er som opererar från hangarfartygen. Vinden är inte så stark att det kanske gör så där jättemycket från eller till, med tanke på att vinden var 2 knop och hangarfartyget håller väl en 28 knop sådär, så att Biscuit här i Tets på 1. 5:05. Biscuit här i Sviga. Shooter, redo att flyga. Ja, då kör vi då. Min radar vill inte låsa på motståndarplanen, den vill bara låsa på dig av någon konstig anledning. Jammer på, jag går defensivt. Jag försöker låsa på 2:an i formationen. Jag har låst på 2:an i formationen, redo för skott så fort jag hamnar inom räckhåll. För tillfället lever jag. Fortsätt med det. Ha en till lite längre bort. Thank you.
Först får jag. Fox 3, 100. Viker av. Splash 1. Ur och fälla mot medel. Nu har jag fått den här SA-femman igen. Folks tur. Slöpan vänlig till den som kan ta folks tur. Det är SA-5-man som skjuter på sig i alla fall. Det kan jag bekräfta. Han tappat tredje banditen. Jag hade honom på radar men tappat honom nu. Contrailer går ut över havet. Hur ser det ut med målen? Är de nära? Jag har ett mål som är mig 20 bort, lite högre upp. Jag nedkämpar. Men jag går ner på höjd, eller jag går ner lite så att det där luftvärdet inte plockar mig en gång till. Jag sitter på home fuel så jag måste bugga ut. Nej, jag fattar att jag gör mitt bästa för att täcka dig. Gött, gör så. Kontakt klockan 12, mindre än 20 nautiska. Jag har dem. Shooter 1, 2, 5, Fox 3. Fox 3. Någonting skjuter på mig. F40, Fox 3. Altitude.
klar om visuellt klockan 12. 1-7-0, Fox 3. Fox 3. 20 har slut på slammers. Jag går ut. Jag tror det är splattan. Det får vi hoppas. Ser så ut i alla fall. Jag måste nog också sticka ut för vanslet. 26 000 kvar, så jag kan nog stanna ett tag till, men har bara sidewinders. Jag har... Pro-tip, om ni har matat in tankkameret och slått på det, så kan ni gå in i autopilot och trycka på CTRL, så tar det till era tankanpunkt. Du har låsning, godkänt mål, mindre än 10 bort. Jag kollar upp och genomskjuter. Rattler och ställ någon från Hornet Flight, stig in till. Rattler Flight här, vi håller på och försöker att få en låsning på SA5. Men han vill inte leka med oss. Så du har visuellt och radar låsning på fientligt flyg. Jag går in och genomskjuter. Innan vi börjar närma oss målområdet. Ja, ton. Vår förhoppning är att han skjuter på oss snarare än någon annan i alla fall, eftersom vi ligger ganska nära. Ja, det är uppfattat. Det är det igen, bedömer målet som flogger. Jag tar skottet, Fox 2. Spike Mix 9, Mix 9 området, Spike Mix 9. KTS. Han går vertikalt, jag går efter honom. Sting från Hornet, är ni i luften över området eller? Sting är i luften, genskjuter Mix 29, bekräft Mix 29 eller Mix 21. Mix 21, repeterar Mix 21. Hornet uppfattat. Fox 2. Ännu ett spöke för det syriska flygvapnet. Shooter, splash fishbed, my position. Låg på soppa, jag drar hemåt. Låg på den klassik skedde var alltså. Rattler har problem med Mink 29 här nere. Shooter är tillbaka efter Tolo. Efterfrågar hur det fiende situationen ser ut i luften över målet. Rattler har skjutit mot SA5-an, men den är lite svårlokaliserad. Alltså. Hornet Flight rapporterar att labbet förstört samtliga tre byggnader. Fabriken är också förstörd. Så vi återvänder till Stennis. Gött mos. Shooter har tre fientliga kontakter, min 095 engagerar med The Slammers. Jag hör att alla primära mål är förstörda. Då tar vi och återvänder hem. Jag dumpar vapen, går in och täcker reträtt. Shooter täcker också reträtt. Fox 3, 1-0-0, fortsätt mål. Hörde jag okänt? Shooter,
Fox 3, confirmed hostile. Fox shooter. Flash. Två mål kvar i området. Kanske en, oklart. Stannis, fritt för landa. Svar nej, jag är fortfarande på inflygning. Accurate traffic turning final, bana 1-0. Accurate tower, skater downway, bana 10. Shooter. Shooter av banan. Det är bara att landa.